Hej alla underbara ettor och välkomna till första året på gymnasiet. Jag heter Tobias Karlsson och kommer vara en stor del av ert första år här på skolan. Jag driver konceptet Du kan göra skillnad som har som mål att utrota mobbningen och den psykiska ohälsan på skolorna i Sverige. Och startskottet för Du kan göra skillnad blir att jag föreläser om mitt liv som är kantat av hemligheter och drömmar. Och hur jag mötte en person som med minimala medel gjorde den stora skillnaden i mitt liv, Jocke. Och vi kommer tillsammans att visa på hur alla, inklusive du själv, mår bättre av att du agerar schysst. Vi ses i höst och glöm inte att du kan göra skillnad.